together, nothing's ever felt more like home. No, I'll be there, you will never be. I tvåan, ja. Var, alltså vi krökar så, vi krökar ja, nästan båda ner. Ja. Men jag ska säga, just nu, krökarna är bättre än oss. Vi håller på film! Snacka, visst är det sant? Hej med mössan! Men, i tvåan, alltså... Vilka krökar bäst? Jag ser det. TBS krökar bäst. S'envoyer du paillasson, limer, ruiner, vider, combler. You are the king of the divan, qu'elle me dit en passant. Ooh, I am the king of the divan. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. S'envoyer du paillasson, limer, ruiner, vider, combler. You are the king of the divan, qu'elle me dit en passant. Ooh, I am the king of the divan. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. Ça plane pour moi. The weather cold, the weather so chill, chilly, willy, penguin, feather road. Cause I'm sippin' pro, yeah, that meth is pro. Promethazine, yeah, steppin' stone. Oh, they actin' up, get your weapons wrong. They only killin' time, another second gone. I heard your man at home, now you melatonin. But you actin' young, and you hella grown. Nitad på hela jorden. Är det verkligen det? Ja. Jag tror någon lägger en ring för Elis, mig. Elis, vad tar du då? Återställare. Jag tror det, vem tar det? Ja, alltså det här måste vi göra. Det här är attraktivt. Återställare. Äntligen Marcus. Alltså, det var ju fel mugg. Men det är ju ren jäger han drack. Ja, det var ju fel mugg. Killing like we've
helt precis. Fan, jag var så som sol. Du ska ju se att jag spelade på all min fest. Nej, sack! Pizza! Vad betyder det så va? FFS! Hur länge har du varit igång nu? Sen i tisdags. Alltså för en vecka sedan då. Every day, every night. Be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Backbeat, the word is on the street that the fire in your heart is out. I'm sure you've heard it all before, but you never really had a doubt. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. Nu, boys, så tar vi det jävligt lugnt här. Men jag har en hemlighet som jag måste meddela till alla er. Alla er där hemma och alla er som är i Valtorans. Ikväll, innan hela denna jävla veckan. TBS har fan i mig krökat bäst. Yeah!